Hej och hjärtligt välkomna till Expressen TV. Det blir både hamburgare och äventyr nu, tror jag, när vi ska prata nyhetsnyheter med Elinor Svensson. Välkommen in i studion. Tack snälla. Det är som du säger, det är sjukt blandat. Och som alltid så är det sjukt mycket känslor i nyhetssvepet. Underbart. Ja, men det är helt galet. Du kommer få se... Hur ska jag förklara det här? Jag menar, två tjejer som... Vuxenmyser, kan man säga. Ja. Mm. Men det tar vi lite senare. Jag tänkte att vi skulle börja med lite matmys. Ah, alltså, underbart. Det här är kärlek på hög nivå. Har du ätit hamburgare? Ja. Ja, tur det. Men något du kanske inte ätit, och jag måste kolla ner på min fusklapp nu här. Det är en hamburgare med en hel avokado, med två grillade korvar, två skinkskivor, tre hamburgerkött, bacon, ost och pommes. Det har du inte gjort. Nej, det har jag inte. Nej, tur. Men det har Frida Nordstrand och Johan Jureskog, som i sitt program Världens bästa började, göra här under tisdagskvällen. Och jag säger bara varning, varning, varning om ni inte vill spy, för att det är precis vad Frida Nordstrand kommer göra här. Kom igen nu då, Frida! Kom igen nu då! Kolla! Skämtar du med mig? Den var så här stor. Kolla, det är nästan inget kvar. Husar. Ja, men du har ju mycket på fritt kvar. Ja, men det har han. Du förlorar ju här. Men sluta, jag kämpar jättebra. Jag skulle ha tagit mina stora brallor. 1 minute 30 seconds, come on guys, you guys are okay! Frida, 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 Frida! No, that doesn't matter, you finish a burger! I finished the quesadilla, like, it was nothing. 30 seconds! 3, 2, 1! En stor applåd för Frida Nordstrand och Evans! Yay! Alltså, på riktigt, jag måste gilla just nu. Fan, vad duktig du är. Det kommer upp på riktigt. Gör det? Ja. Alltså jag är lite mållös. Jag lider ju otroligt mycket med henne här, känner jag. Usch! Ja, men alltså, bra kämpat. Usch. Jag tog fram hjärtat för jag tänkte mums. Ja. Gott. Jag tror nästa svep... Du är lite hungrig kanske? Ja, men lite. Nästa svep så tar jag med en varsin sån här burgare. Nej, men alltså gud. Men alla grejer låter ju gott var för sig. Ja. Men det är väl lite, ja. Ja. Men vad kan man äta den här burgaren då? Det är ju USA någonstans. Ja, men precis. De åker ju runt i USA och käkar massa burgare. Det gör de varje tisdag 21.00 på TV3. Och samtidigt, eller typ en timme före på TV4, så är det ju Foppa. Sverige mot Norge. Så spännande program. Det största äventyret som är varje tisdag. Aha. Alltså. 20.00. Det var en övergång. Ja, jag fattar. Och i den här veckans avsnitt så är Foppa lite... Gud, nu vågar inte jag säga något för mycket. Det är mycket sport här och jag är lite rädd för att prata illa om sportprofiler. Men han vägrar ta i koskit. Kobajs. Ja, jag fattar. Jag fattar. Ja, det är väl inte helt okej. Ja, jag tycker också att det är helt rimligt faktiskt. Det är väl det. Men jag tycker väl. Ja, men som hans kompisgäng, tävlingsgäng, och med hans tävlingsinstinkt, borde han inte bara ta i skiten? Eller? Jag hade gjort det. Ja, det... Kom igen. Kan väl Foppa, känner jag, eller? Ja, alltså jag vet inte riktigt faktiskt. Och det handlar ju om att de tävlar ju för att överleva i Kenya. Ja, jag förstår. Och då ska de göra en lägereld med den här skiten. Så då ska de ta upp den och göra en liksom eld. Men istället för att... Det är så bizarrt det här. Ja, men att alltså kiss och bajsåldern. Ja. Man blir aldrig för gammal. Men vadå, ska de alltså göra en lägereld? Ja, det är så konstigt det här. Jag förstår inte. De ska göra en lägereld av bajs. Jag vet inte hur det går till, men förmodligen är det torkat bajs. Jag tror det är det. Alltså man måste ju titta på det här. Ja, det måste man. Tisdagar 20.00 på TV4. Men det som jag tycker som sagt är bisarrt, det är att han vägde ta i bajs. Och han säger så här, nu måste jag läsa exakt. Det finns inte, det var ett gemensamt beslut hemma i familjen att vi inte ska ta i koskit. Då är min fråga så här, har de diskuterat det här innan? Då, ja, exakt. Att om det skulle bli så att du ska ta i koskit, så gör inte det.
Ja, alltså, ah, eller har han ringt in hemma? Ja, ah, det är såhär. Oklart, men mycket spännande. Ja, verkligen. Ja, men du, alltså, jag vet inte riktigt. Det blir den här igen. Ja, det är mycket. Jag tycker det är lite. Jag blir, får jag bli lite arg på han? Ja. Får man bli arg på Foppa? Det får man bli. Ja. Jag kan dock känna igen det. Jag funderar mycket på det här med hundmänniskor. Ja. Just detta att de ju måste plocka upp mjukt varmt bajs. Ja, det är ju det. Det är alltså, lite för mig är det helt bizarrt att man gör det frivilligt. Ja, men det måste man göra. Ja. Vi har hund hemma och jag, det är självklart. Ja. Det kan nästan vara lite gosigt, en liten varm påse mjuk. Nej, ja, kanske det inte, men ja, det är viktigt i alla fall. Ja, vi kanske ska lämna det här. Ja. Har du något som inte är så fekalie liksom relaterat med dig? Ja, men jag har något annat viktigt faktiskt. Eller en annan Elinor har något viktigt att berätta. Elinor Bjurström som var med i Toppmodell. Jag vill ge ett stort hjärta till henne för hon har psoriasis. Och många, många gånger har hon lagt ut bilder på det här. Och hon stöttas väldigt mycket av sina följare också. Och nu som ni ser bakom dig så har hon lagt ut den här bilden på Instagram där man ser hennes psoriasis. Hon skriver om den och hon skriver också att hon har slutat med behandlingen för att hon fick ont i lederna av sprutorna. Jaha, jag förstår. Så hon är väldigt öppen om det här och det är någonting som betyder väldigt mycket för hennes följare. Mm. Många skriver och tackar henne för att hon är så öppen. Och som ni ser, det är ett väldigt långt inlägg. Det är många som har psoriasis. Ja. Så jag förstår, det är viktigt, det är jättebra med så många kända profiler som går ut. Jag tänker att man kan ha någon att känna igen sig, så att säga. Man är inte ensam. Verkligen inte. Även Paulina Danielsson har fått ett hjärta av mig här för att hon har gjort exakt det här och berättat om det själv. Jätte, jättefint tycker jag. Jag håller med. Jag vill också hålla upp den. Ja, du får det. Varsågod. Du kan behålla det för att vi kommer prata om kärlek nu. Det är nu vi ska kolla på vad det är som kommer hända under... Ja. Eller det här hände faktiskt under måndagskvällen i Paradise Hotel. Mm. Och jag tror inte jag behöver beskriva så mycket vad som hände. Jag tänker att vi ska börja med att kika på det tillsammans. Nej men gud, vad är du? Kanske du var med Heidar? På de senaste festerna så har det varit lite sexuell spänning mellan mig och Andrea. Men samtidigt, vi gör ju ingenting för att vi vill inte såra Heidar. Så att, nej, jag vet inte. Min mamma. Ja. Ska vi gå och slicka lite av nu? Du får slicka mitt, så är vi done. Då är vi på game igen. Men jag måste bara känna. Kom då! Lisa! Okej, jag får prova. Mycket fest. Okej. Tror du att jag kommer göra det här bra? Jag kommer vara ärlig mot dig. Ja, du måste vara ärlig. Kör hårt, Lisa. Så här är det. Tydligen så har Heidar inte uppfyllt Andreas sexuella krav. Och som hennes BFF här inne så måste jag ju liksom göra så att hon har det bra. Heidar kan vi säga misslyckats rätt så jävla totalt med den delen. Så att Lisa fick väl bara ta över det jobbet, helt enkelt. Okej, vi får avgå. Paus. Ja, vi gick. Det var bra, det var extremt jävla bra. Var det bra? Det var extremt bra. Är jag bra? Det är extremt bra. Vill du prova? Nej, jag vågar inte. Lisa, man gör saker för varandra. Nej, jag vågar inte. Lisa! Nej, jag vågar inte! Jag slickar! Alltså, jag vet, jag gömde mig lite bakom den här. Det där var ju lite barnförbjudet ju. Ja, det var väldigt barn. Jag glömde varna, men ja. Det är väl också ganska mänskligt, eller? Jo, det är ju klart. Det är underbart. Inte. Mer kärlek åt folket. Mer kärlek. Men jag blev lite... Jag är ganska pryd. Så att det där var lite... Vad kul! Ja, så kan man beskriva det. Det var kul. Ja. Och mer kul kommer det att bli här i Expressen TV under tisdagskvällen. Mm. Vad händer då då? Då kommer Lisa hit. Oh och hon ska få God. Se det här i live-tv. Och hon ska få berätta hur det kändes. Oh. Det var första gången. Oh. Har det hänt igen? Och sen så kommer också Heidar. Oh. För de som ser Paradise Hotel så vet ju de att han blir ganska svartsjuk av sig. Och han blev ju det
på det här också. Mm. Vi ska se vad han har att säga om det här och hur det är med han och Andrea idag. Pratar om, umgås de. 21.00 kör vi uppsnack på Expressen Nyhets Facebook-sida och 21.45 på Expressen TV. Varje tisdag. Gud, spännande. Det ja. Här kan man ju inte missa. Nej, nej, nej. Inte efter att ha sett det där. Alltså, jag är, det där var ju... Inget kan ju klå liksom, efter det, känner jag. Nej. I det här programmet. Nej, men det känns lite så. Mm. Faktiskt. Ja. Det är mums. Mm. Otroligt kärlek. Mums. Mycket kärlek. Det är... Men du, det är ju lite kärlek även i radiovärlden just nu, eller hur? Ja, det är så himla härligt. Roger Nordin har haft en mysig påskhelg. Han, ska jag ta den här? Ja, ta den. Han har förlovat sig med Jonas. Mm. Äntligen. Mums. Och det är Riks Morgonshow som lägger ut det här på Instagram. Mm-hmm. Laila Bagge grattar, skriver att hon längtar så mycket till bröllopet. Och för den som inte vet så är ju Jonas Rogers sambo. Men det kanske man förstod. Ja, ja det förstod man. Ja, men de har i alla fall haft en väldigt bra påsk. Mm. Och nu förlovat sig. Mm. På Riksmorgonsos Instagram kan man se ett inlägg. Mm. Med ringarna och bilder på dem. Och deras mysiga helg. Fyra bilder är det. Supermysigt. Ska vi kika på hur det såg ut? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Radioprofilen Roger Nordin har förlovat sig. Det är med hans sambo Jonas som kärlekslyckan kommer. Det skriver kollegan Laila Bagge i ett inlägg på Riksmorgonsos Instagram. Till bilden skriver hon bland annat att de är så glada för deras skull och längtar redan till bröllopet. Åh, grattis säger vi också, eller hur? Ja, ja. Såklart. Och du vet, vi hade kunnat haft den här hela svepet nästan. Ja. Jo, men det var ju bara kärlek. Det var ju kanske bara inte... när jag var lite arg på Foppa. Ja, jag kände ju också lite så här inför bajsgrejen, att du tyckte att det var nice. Ja, att jag gillade den här varma bajspåsen. Ja, exakt. Nej, men kärlek när Eleanor Svensson i studion, alltid underbart. Och om man vill läsa mer såna här goa nyheter då? Ja, då ska man kolla expressen.se/noje. Och så är vi superaktiva på Snapchat, expressen-noje. Där kommer man också kunna följa hela Paradise Hotel-tisdagen. Det vill ni inte missa. Lisa och Haidar kommer. Och dessutom Alex De Rosso som vann Paradise Hotel förra året. Nej, det vill man absolut inte missa. Gå in och kolla det nu. Och vi är alldeles strax tillbaka.